Hallå mina vänner, hoppas att det är fett bra med er. Med mig är det sjukt bra. Och idag så ska vi göra någonting som... Jag har inte gjort det här på 4-5 år. 5 år är det va? Wow, vad sjukt. Jag är nyfiken på hur det är. Men som titeln säger så är det dags att idag spela The Crew 1. Vi har ju köttat The Crew 2 hela våren. Alltså hela våren, varenda dag vi har köttat det. Och jag älskar det. Men för, ja men det var 5 år sedan alltså, så satt vi på, alltså på kanalen tillsammans, så körde vi igenom hela Crew 1. Vi körde igenom spelet från första sekund till sista sekund alltså. Och det var fett nice. Men vi har inte spelat det sedan dess. Och jag är fett nyfiken på att se hur det är. Alltså hur jämför det sig mot The Crew 2? Och typ hur ser det ut 2020? Är det fortfarande nice eller har det åldrats fett mycket? Fattar du vad jag menar? Typ GTA 5, det är 7 år gammalt spel liksom. Det ser ju helt nytt ut. Man tänker inte ens på att det är gammalt. Ni fattar. Så att det ska bli kul att se hur det är med The Crew. Jag är jättenyfiken. Jag är fett taggad på att se vad som finns och se hur det är. Så det är planen för idag. Och ni behöver inte oroa er. Imorgon klockan 14 så kommer en ny The Crew 2-video som alltid. Men vi kommer testa lite The Crew 1 alltså. Så att det jag är nyfiken på är fan när vi ser mer sånt här. Alltså just nu när ni ser den här videon. Det här är typ en av de sista videorna jag spelar in på kontoret innan flytten. Så att när ni ser den här videon så håller på att flytta och allting. Men sen efter jag kommer tillbaks så alltså, kommer jag kolla igenom. Se hur det gick för videon. Tyckte ni om det? Eller jag kommer kolla medan jag håller på att flytta på telefonen liksom. Men ifall jag märker att ni tycker om det så kanske vi kan köra lite fler sånt här i framtiden alltså. Då blir det svinkul. Så att bara droppa en like ifall ni ser mer. Och sen glöm inte bort att följa på Instagram för allt det senaste om flytten. L22Pix heter jag där alltså. Men vi är inne på Xboxen och här har vi det alltså. The Crew. Inte ens en enda tvåa där utan bara The Crew. Åh, oh, sjukt. Jag kommer inte ens ihåg den här landningsmenyn alltså. Fatta att det var så... Alltså jag spelade så mycket förut. Vi spelade hur många avsnitt som helst. Nu börjar det. Ivory Tower, vi får lite menyer. Jag kommer inte ihåg någonting av det här alltså. Calling of... Just det, de släppte en ny DLC till det här spelet. Det är en polis-DLC. Jag har aldrig kört den. No joke. Jag har inte kört en enda sekund av den. Men jag vet att man kan vara polis. Får vi någon... Har de... Okej, de har ju satsat hårt på den DLC. Tryck på varför knappt för att spela. Just det, är på svenska. The Crew 1 är på svenska alltså. Det är maxat ändå. Varför kan man inte ha svenska på två? Konstigt. Laddar sparade data. Snälla säg att den hittar vår gamla gubbe. L22 Furious, det står fortsätt. Jag är nyfiken på vad har vi för... Ja, vad för bilar har vi liksom? Vad har vi... Jag har ingen aning. Jag är fett nyfiken. Jag gick kolla Lambo polisbilar och grejer. Falanguppdrag avklarat. Just det, det är de där grejerna man kunde göra. Man kunde köra såna upp... Man kunde skicka iväg såna grejer på såna uppdrag. Nytt innehåll, så står det på nederländska. Okej, okay. Ja, men jag förstår ingenting. Ja, nu börjar det. Rättvisan anlänt. Polisjakter överallt. Ge dig ut på vägar som gatuförare. Visa hur det går för att bli den mest efterlysta fartemånen. Jag ångrar att jag förstår varför vi inte har tvåa på svenska. Det är ju skräp. Det är ju värre när jag säger plattare i mattan. Mest efterlysta fartemånen. Nej. Okej, man kan gå upp till level 60. Kolla, vi är level 50. Vi har tre, kolla, längst upp i högra hörnet. Vi är level 50 som var gamla maxleven. Och vi har 300 000 stålars. Det där är då nice alltså. 11 crew credits, ja, det var inte jättemycket. Okej, är det här tillbaka till Summit? Just det, de har Summit i ettan. Vi körde aldrig det. Kolla hur mycket av kartan vi har kört. Vi fick 2000 spänn för vårt crew som har varit ute och kört race åt oss. Wow, kolla, är kartan större eller? Eller fan, alltså, kolla, nu är The Crew 2 ute. Vi är nog säkert de enda som spelar ettan här. Det här är ju värsta throwbacken. Jag vill se grafiken. Vart är vi? Vi är ute i... Någonstans random. Men kartan ser lite större. Alltså jag vet, det är USA fortfarande. Men den känns större. Vi fick en achievement. Flexibel vinnarskalle. Alltså de kan inte ha det att spela på svenska. Okej. Okay. Låt oss gå ut. Hur ser det ut här ute? Jag vet inte varför vi fick den achievementen. Jag har ingen aning. Jag håller på att ladda. Oj. Åh, inte jättebra va? Lite mörkt. Vi sitter i en R34 i alla fall som är blå. Ja, det är bra smak. Det är en fet bil. Okej, ska vi... Grafen är inte jättebra. Det är lite mörkt. Kan vi dra upp grafiken eller? Vi har en liten telefon. Jag sa jag dra upp grafiken, men jag drar upp ljusstyrkan. Så här, jag bara trycker på en magisk knapp så blir det så här 2020-grafik. Spara alternativet. Åh, oh, det ser rätt så då. Eller? Oj, vi har nitro. Ja, vi har nitro på sidan.
Nej, det ser gammalt ut alltså. Jag ser inte, det här är The Crew 1. Tänk att jag satt och spelade här typ varenda dag förut. Alltså så här, är det så här vi kommer till? Kommer vi tänka tillbaks på The Crew 2? Åh, oh, det är en polis här. Det där är, jag har aldrig sett poliser förut. Det där är fett konstigt. Jag tar och saknar ner lite. Vi åker bort från dem. Kan vi göra det? Kan man teleportera sig iväg där? Jag har teleporterat till LA. Kolla, jag står här nere. För jag tänkte att vi skulle åka dit vi brukar. Alltså till bilhandlaren. Den verkar inte finnas där, eller? Kolla, vi är här borta. Kan vi byta bil, eller? Kan man göra det? Här, mobilt garage. Vad för bilar har vi? Alla fordon. Men det ser inte ut som bilhandlaren är framme. Vi tar... är någon bil jag kommer ihåg? Chevrolet Corvette Z R1. Camaro RS. Är det tävlingskärran? Vad är den här Corvetten då? Många bilar hade. Det är den här! Hej, det är King! Det är Kingen! Hej, den här då! Wow, jag har inte sett den här bilen på 5 år. Wow, jag körde den här hela tiden. Alltså. Det var liksom en av mina go-to-bilar. Okej, vänta. Nu känner jag inte igen mig. Vart är vi nu? Vart är vi någonstans? Vi är på den här långa rakan. Jag är nyfiken. Va? Ja, nej. Vänta. Nej, jag vet vart vi är. Nej, jag vet vart vi är alltså. Kolla. Inte här. Här är kurvan. Till här. Här ska det vara. Kolla här. Här går den här vägen. Ner här åker man för att komma till bilhandlaren för street race. Rakt ner här så har vi den här bryggan där ute. Wow, vad sjukt. Den är inte här på ettan alltså. Varför? Okej, det är samma... Nej, vänta. Ifall inte bilhandlaren är här i vårt garage, i vårt hem då. Är hemmet kvar? Ni vet vårt hem vi har, vårt slott. För att kolla, bilhandlaren och hemmet, det är typ där vi är legit hela tiden i det här spelet. Eller i alla fall i tvåan, i ettan så finns det inte ens bilhandlaren här. Kolla, det är här vi alltid, för jag känner igen mig, jag vet vart vi är. Kolla, ser ni kurvan? Jag är så van vid att ta den här kurvan liksom. Vi har gjort det 1000 gånger här. Va? Vänta! Nej, det är annorlunda här med. Hallå? Här brukar vi köra rakt fram. Det tar bara slut här. Det här är så förvirrande för min hjärna. Det är inte samma karta. Det är samma karta, men det är inte samma karta. Va? Fattar du vad jag menar? Kan jag byta till helikopter, eller? Jag vill ju köra flygplan. Kan man... Det var inte bättre förr, alltså. Det var inte bättre förr. Det här är värsta omvägen. Här är en gigantisk donut. Tjena på dig. Kan vi byta bilar? Vi testar något annat. Vad mer har vi? Nissan Skyline R34 Offroad. Just det, man hade ju olika offroad. Wow. Alltså, fattar ni? Man hade olika offroad-klasser. Man köpte typ en bil först. Och sen så fick man göra den till... Här, bana, Lambo. Sen fick man göra den typ till rally. Eller till så här street race. Eller till monstertruck om man ville. Så man köpte först en helt vanlig bil. Och sen efter det så gjorde man den sjuk liksom. Här är mina tre snabbaste. Shelby GT500, min absolut snabbaste bil. På 1100 poäng. Jag kommer inte ihåg den här alltså. Jag vet inte, det är min snabbaste bil. Jag kommer inte ihåg det. Det är lite sorgligt. Alfa Romeo 8C är min näst snabbaste. Den här kommer jag ihåg. Den här kommer jag ihåg. Med prickarna. Det här är nog... Nej, vad sjukt. Det här är nog den bilen jag typ kört mest i spelet. För det var den här jag körde långa racet med alltid. Det fanns ett sådär långt race man brukar köra för att få pengar i ettan också. Det var alltid den här bilen jag körde det med. Vad sjukt! Vilket minne! Den här kommer jag ihåg. Vad är det här för något? Det var det tredje snabbaste bil. Wow, okej, den ser sjuk ut. Den där Super Trofeo Gallardo eller något. Okej, den ser brutal ut. Alltså. Den här gillade jag. Jag kommer inte ihåg den dock. Inte alls. Den jag kommer ihåg är vår... Vänta, här är den här rondellen vi brukar köra med driftbilar då. Åh, allt är så annorlunda men så lika. Det är så konstigt i min hjärna. Men den bilen jag kommer ihåg att vi har är den här... Det är den gröna sån här Gallardo. För den såg vi när vi gjorde det största hoppet i spelet throwbacken. Då kollade vi lite på den gamla The Crew-videon. Alltså, grafiken är inte jättefarlig. Den är inte så hemsk. Men det är ju inte The Crew 2. Det här är samma gata som vi typ alltid kör i The Crew 2. För här åker vi upp till huset. Kolla här. Här, okej, det var svårt att svänga här. Eller? Gjorde jag det? Men det är
Nu är vi på motorväg. Va? Det här är jättekonstigt. Det är exakt samma väg som vi alltid kör i The Crew 2 nu. Men det är annorlunda. Här ska vårt hus vara. Det är här någonstans. Åker vi ner till huset. Där. Är det inte här vi åker ner till vårt hus? Det där är ju typ de klipporna. Typ här åker vi lite på vägen till vårt hus. Och sen typ den här båten där så kör vi in. Visst gör vi det? Där är ju den där båten, det där kryssningsfartyget. Det är den vi ser från vårt fönster på vårt hus. Hallå, vårt huset! Sluta, det är här, kolla! Det är legit här. Vi åker upp på den här vägen vi åkte. Här är högkvarter. Och så åker vi här. Och sen här ligger vårt hus. Det där är så sikande. För i mitt huvud så ska det vara där. Vad är högkvarter? Här är ett högkvarter. Vad är det här då? Kan man gå in där? Gå till. Okej. Okay. Är det här man köper? Nej, jag tror inte här man hade någon så här... En garage? Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag kanske kommer komma ihåg när vi går in. Just det, man fick se när bilen kör ner. Det där kommer jag ihåg. Det här kommer jag ihåg. Det här kommer jag ihåg fett mycket. Wow, här startade jag så många videos. Verkstad. Här moddar man bilar. Utseende, man kan slumpa. Det där gillar jag. Att man bara kan ta helt random mods. Ah, McDonald's, what's up Ronald? Det blev McDonald's. Okej, så att den tar bara helt random mods, alltså utseende mods. Wow. Okej, kan vi få tillbaka vår bil eller är den slumpad nu? Färg. Vi målar en vit. Okej. Använd färg. Dekaler. Det finns här dekaler man kan använda som de har byggt själva. Fett soft. Det finns för sig också det i The Crew 2, men man tänker inte på det. Jag har aldrig använt det riktigt. Inredning. Alltså det är ju liknande system som Crew 2. Wow, vilken obekväm stol det där ser ut att vara. Alltså. Men det är inte samma... Nej, det har ju verkligen blivit bättre. Alltså nummerplåtar. Det kan man inte göra i 2. Man kan inte ha egna nummerplåtar. Kolla, vilken är så här Indiana, Missouri, Nevada, South Carolina, Bobtown. Det finns ju fett mycket att välja på. Fälgar. Kör de här då. Fälgar nummer 1. Okej, det här är också en banbil, så den här kan vi inte pimpa så mycket för sig. Reparationer. Ska man reparera bilen? Ja, vi betalar för att reparera den där. Det där kommer jag inte ihåg, alltså. Fattar ifall de bara hasslar. Så de bara, nej, alltså, det kostar att reparera bilen, lovar. Vi bara, jaha, jag kommer inte ihåg det, men här, ta pengarna. Så bara, sucker. Kanske är det. Egenskaper, just det. Det är här man kunde kolla, för här går man in i olika så här, grejer. Kunde man inte välja poäng här? Jo, typ så här, visar allt inom 500 meter. Lås upp appen mobilmekaniker. Det är lättare att köra. Man får mer typ pengar och grejer. 30% rabatt. Wow, jag har ju maxat den. Jag har tagit 10 av 10 poäng på rabatt. Det här är vårt, okay, det här är vårt högkvarter. Men det här kommer jag ihåg. Framsteg, hur ser det ut här då? Just det, du måste säga, det är story i det här spelet. Det är fett med story. Typ de så här, de slaktar ens brorsa typ. Och sen så ska man så här hämnas. Åh, hemlig bil, vad är det här? Sen så man typ så här hämnas honom. Jag behöver 5 av 20 delar för att få den. Man ska så här hämnas sin brorsa. Det värsta supermörka storyn. Det var så här deppigt. Och man bara så här, man fick typ hjälp av massa olika så här poliser och grejer. Jag gillade dock videon när man kör ut ur garaget. Det var nice. Det var riktigt nice. Men jag är glad att de har tagit bort storyn i 2. Alltså storyn 1 var helt okej. Okay, men det var så här, den hörde inte riktigt hemma. För The Crew 1 hade så mycket mer att ge än bara en story. För kolla, här är han man spelar som. Det var hans brorsa som blev så här med något gäng och grejer. Okej, vi testar någon annan bil alltså. Kolla efter någon annan. Det här är fett kul ändå. Vad kul det var att besöka så gamla Ruff RT35. Vad kul det var att besöka gamla spelet alltså. Det är så mycket man har glömt bort. Så vi letar efter... Här, polis. Man kan ha egna polis. Alltså, vi måste ju kolla in den här polisdelsen. Jag blir ju lite nyfiken för att vara ärlig. Prestanda fordon. Ska vi ta... Ruff R... Har de här bilarna? Den här var nice. Det här är ju en Porsche, fast det är ju ruffversionen. Den är ju trimmad och grejer. Fett soft! Vad skumt! Vi åker någon annanstans. Här är handlingsuppdrag. Då är, kolla, ser ni hur många uppdrag det är? Det här är bara så här standardgrejer.
Och sen är handlingsuppdrag, alltså så här storyn. Ser ni hur långt det är, typ detektiv i ett uppdrag här. Skapa ett spöke. Alltså det är så mycket story i det här spelet. Det är helt sjukt. Tomt snack. Överträdelse, vad är det? Summit. Utmaningar. Jag vill se hur det här racet, det finns det här jättelånga racet i det här spelet. Jag kommer inte ihåg vart jag körde någonstans ifrån. För i The Crew 2 så kör man ju det från, har de tågstationer och flygplatser? Men i The Crew 2 så kör man det ju liksom i bilhandeln, vi åker dit. Då kör man ju från New York, det är typ här uppe man kör det. Här verkar inte finnas något race. Vi går till bilhandeln, vi checkar in det alltså. Bilhandeln i New York, gå till. Får se, jag vet inte vad bilar kostar, vi har 300 000, vi kanske kan köpa något alltså. Vi ska ändå kolla i spelet, det här blir svinkul alltså. Visningsrum i New York, är det där en BRZ? Det där är en BRZ. Varför har de testköran? Alltså? Varför har de den i det här spelet? Varför är det inte han i tvåan för? Hallå? Ursäkta, kan inte den här bilen släppas i tvåan? Jag ska köpa den direkt. Det är det första jag skulle göra. Alltså. Jag ska sälja hela vårt garage bara för att få en BRZ i tvåan. Hur ser den ut i ettan då? Det här det måste vara första versionen av BRZ, eller hur? 2013. Ja, det är det. Gamla fälgarna, gamla lamporna. Åh, grafiken är inte bra alltså. Åh, testa din bil. Så känns det varvracer. Vart vi är, alltså nej. Jag vet inte, det känns dött. Fattar du med den här grafiken? Det känns som allt står stilla. Att vi åker så här 1 kilometer i timmen känns det som typ. Har vi first person på det här spelet? Jag vet inte om jag kommer ihåg det. Kan vi få cockpit camera? Ja, det har vi. Det har vi. Åh, wow, vad mycket man svänger ratten i det här spelet. Va? Kolla vad mycket. Man gör inte det i tvåan, jag svär. Kolla cockpitkamera på ratten i tvåan. Man rör inte ens ratten. När man svänger ratten fullt, gubben typ gör så här. Så här ser ut när man kör ratten i tvåan. Så här, ratten blir aldrig mer dragen än så här. Det är legit så här. Spelar ingen roll hur mycket man rör ratten, den går aldrig mer än så här. I ettan, snubben slänger. Kolla vad han slänger runt ratten och grejer. Vad sjukt. Ändå fett detaljerat. Alltså insidan ser typ exakt ut som... Ja, det är ändå detaljerad insida. Alltså så här panel, eller vad heter det? Instrumentpanelen i mitten ser exakt ut som de gamla BRZ-erna. Nu är den så här digital och grejer. Men när det var 2013-versionen så såg den ut sådär. Gud, vad sjukt. Nej, grafiken är lite PS2-känsla. Så det är lite PS2 av det hela. Det här ser ju inte ut som... Det har åldrats mycket. Det har åldrats fett mycket. Vi har en Nissan GT-R vi kan köpa. Krallig BMW, en Jeep. 32 spänn för en Dodge Viper. 30, det står ju bara 32 kronor. Det där är lågt. Han bara, vad säger som en bil för 30 kronor? Man bara, fattar. 20 för en Abarth. 40 spänn för en Aston Martin. Det blir bara dyrare och dyrare. Vad är det här? Varför ska man kunna... Det är sånt här hatar jag. Tänk att man har köpt det här spelet för 700 kronor. Okay? Man har gått ut och köpt det för 700 spänn. Sen de bara, hör du, säg som... 40 spänn så får en Aston Martin. Man bara, okej, okay, ja men jag ska bara fråga morsan först. Sen så köper man den. Så här. 2 sekunder senare, de bara, hör du, säg som är Abarth 500, 20 spänn så får du. Jag tycker inte om sånt alltså. Jag är glad att de inte har det i tvåan riktigt. De har ju mikrotransaktioner i tvåan, men det är inte så här, det är inte på samma sätt. Fattar vad jag menar. För man kan få pengarna gratis. Här stod det legit. Det stod ju 30 spänn. Det stod ju inte så här 30 spänn eller kör 100 race och får den här bilen. Utan det var bara så här, öppna plånboken ditt as. Det var ju vad som stod. Alltså. Jag försöker inte komma på det själv. Utan... Ändå skön. Den var skön att köra. 40 spänn. Alltså den är lätt värd. Jag skojar bara. Men det var riktigt skön att köra. Jag hade där funnits i tvåan och det enda sättet att köpa det var med 40 spänn. Jag hade säkert gjort det. Alltså. Men jag är också dum i huvudet. Det får man inte glömma bort. Åh, oh, gud. Åh, oh, nej. Grafiken är ett stort problem. Alltså. Den känns nice dock. Alltså, grafiken på bilen ser rätt bra ut. Kolla här. Alltså, alla bilar man har från bilhandlaren. Så typ, säg att man köper den här Shelby. Det är den som är snabbaste bilen som. Då köper man först den vanliga. Sen kan man välja att göra den till street race, prestanda eller bana. Så vi måste ha gjort våran till bana. Och sen ser man typ den här Cadillacen för 32 kronor. Kolla, det finns ju mer. 40 spänn för McLaren. Volkswagen en 20. Alltså jag hade ju skämt ifall jag hade skrivit 32 spänn. Sådär på, alltså ett bilspel man har betalat fullpris för. Jag hade tyckt det är pinsamt. Men 32 spänn, kolla den kan ju göra alla olika mod. Så man kan göra till en offroad rallytruck ifall man vill liksom.
Har vi, vad är det här? Standard. Jag vill kolla polisbilar. Hur ser man dem alltså? Här är extrem. Lamborghini, Mustang, polis. Gratis. Mercedes-Benz, 230 000 för det här. Nissan Skyline GT. Wow, det är en riktig polisbil. 236 000. Ruff kostar 400 000. Den har vi inte råd med. 425 000. Lamborghini Aventador. Koenigsegg polisbil. Nej. Varför har de inte det här i tvåan? De har ju polisbil. Det är as nice. De har polismotorcyklar också. Det här är fetast jag har med dem. Det här borde finnas i tvåan alltså. Det, varför har de inte det? De borde ta lite av de pengarna. Okej, okay? De har fått av att folk köper bilar för 30 spänn styck. Och lägger på att göra polis DLC till tvåan. De borde lätt göra det. Eller är det någon så här, är det någon grej med typ så åldersgräns? Kan det vara det? De kanske vill hålla det på en låg åldersgräns med tvåan. För polisbilar och krockar och sånt kanske måste så här öka upp åldersgränsen. Jag vet inte, det kan vara det. För det fanns ett spel som när jag var liten, mitt favoritspel genom tiderna, Midnight Club 2. Där kunde man legit köra över människor. Alltså det var som GTA. Och det var så här, varför? Det behövdes inte, för det var så här, det var ett bilspel. Men på grund av att man kunde köra över alltså människor i det här spelet så var det, man fick inte spela som kid, utan det var 18-årsgräns på det. Men det var ett helt vanligt bilspel. Så att det de gjorde i trean var att de gjorde, när de sätter Midnight Club 3, så var det typ så här 3-årsgräns på det. Jag skojar inte. Och då var det för att istället för att man kör över människor så bara så här, hoppade de åt sidan. De har ju så i tvåan att gubbarna bara hoppar åt sidan i stan. Wow, vad mycket trafik det var i det här spelet. Så att det kanske är någonting sånt med så här, polisbilar och krockar och grejer. Och så här åldersgräns sak. Det är inte helt omöjligt alltså. Va? Vad hände? Kan man inte göra så? Jag kör miss 13 spänn! De tog 13 spänn av mig! Måste jag reparera vår bil också, eller? Jag körde bara in i en sån här orange sak. Där kan jag köra in den. Jag är förvirrad, alltså. Man tappar det snabbt. Man tappar det riktigt snabbt. Vi fick 13 spänn, slutresultat. Jaha, var typ så när vi gjorde så här omkörning, 19 spänn. Nej, kolla, vi tjänar ihop våra pengar efter krocken. Matande trafik, 30 bucks, det ser jag ovanför, under facecabben. 57 spänn tjänar vi på att bara köra rakt. Ja, det där är flex. Salt Lake City station. Det är ju längsta raksträckan. Salt Lake City. Eller vänta här. Death Valley. Monster Arena tävling. Hur ser Monster... Det här är ju Monster Arena vi alltid brukar vara i. Snabbfärd. Vi alltid brukar vara i tvåan. Ser det likadant ut i ettan eller? Det här är fett coolt. Och man ser hela ställen. Ja, det ser likadant ut. För grejen är, det här släpptes med en uppdatering. Och det ser exakt likadant ut. Kolla, jag känner igen mig. Det här brukar åka upp och trixa. Ursäkta. Kan vi byta bil? Har vi någon monstertruck? Tveksamt får vi ha det. Rallyfordon. Så vi tar en rally Porsche då. Vi tar en sån här som vi har nu, fast rally. Åh, den var nice. Häpp. Skojar bara, vi behöver nog ha en monstertruck. För de släppte Wild Run, som DLC hette. Som var så här uppdatering av hela spelet. Jag skojar inte. Monsterfordon, jag har inga. Nej. Och grejen med Wild Run var att så här, då släppte de typ driftbilar, typ den här tror jag. Ja, den här släppte de. De släppte driftbilar, de släppte motorcyklar och de gjorde grafiken bättre. Grafiken var sämre förut alltså, så att grafiken har blivit bättre efter Wild Run. Men vi körde typ 2 avsnitt på det och sen så körde vi inte någon mer tyvärr. Jag vet inte varför vi inte fortsatte med det. Jag tror GTA tog för mycket fokus. Spelade så mycket GTA. Jag tappade lite. Jag vet inte, det var tråkigt att jag tappade. Jag är inte säker varför vi inte körde mer Wild Run. Ingen aning för att vara ärlig. Gissa vart vi är nu alltså. Vi är på längsta raksträckan. Ska vi testa att ta vår snabbaste bil och se vad den kommer upp i? Vi tar den absolut snabbaste bilen vi har. Alla fordon. Är det fortfarande våran gammal bil som är den snabbaste? Shelbyn. Är den som är snabbaste? Ja. Kolla, alla fordon. Den absolut snabbaste vi har. Med 600 hästar. Känns som det borde ha mycket mer än det alltså. På sån här gammal amerikansk muskel liksom. Vi får se vad den kommer upp i. Det snabbaste vi kör med typ våra hypercars i The Crew 2 på den här rakan är 450, 60, 70, 80, 90. 450 plus i alla fall. Vi får se, ta nitro. Åh, det här är långsamt alltså. Det här är långsamt. Åh, 299, vi kommer knappt upp i 300 typ. Det här är vår snabbaste bil vi har alltså. Jag skojar inte, alltså, poängmässigt, jag antar att det måste vara den snabbaste vi har överlag då. 300.
Men här ser ändå grafiken inte så hemskt ut. Alltså så här, nu ser det lugnt. Det ser inte jättebra, men det ser inte så farligt ut. Eller fattar du vad jag menar? För det är så här, grafiken är ändå ren. Kartan är ren. Hastighetsmätarna runder ser bra ut. 360. Där är det slut. 363 med Nitro. Nej, men det tog slut alltså. Men raksträckan är längre. Raksträckan är fett mycket. Va? Den är fett mycket längre. Skojar ni? Kolla, erkänn. Den tar aldrig slut. Och jag har sagt det typ 20 sekunder. Va? Nej, den är längre va? Den är längre. Polisövervakning. Åh nej. Jag vill inte. Jag förstör inte mitt liv, jag ber. Det är en polis som åker förbi där. En guldig polisbil. Okej, flex. Nej, raksträckan var längre. Den är inte så där lång i tvåan. För vi, eller är det att vi åker långsammare? För jag har alltså vi har kört... Nej, kolla, på kartan ser det likadant ut. Men jag tror den är längre. Jag tror den bara är större. För vi körde inte... Vi körde inte så långt, så vi körde 360. Så det är inte så att vi körde i 30 liksom. Är det någon som vet? Jag tror ärligt talat att kartan ettan är större. För jag för mig att det jättelånga racet är hur långt som helst. Alltså det tar typ 2 timmar att köra. Jag har hittat det. Här, falanger och PvP på kartan. Då har man alla olika uppdrag. Och kolla här, typ White Mountain-slingan. Man får 8000 för att köra det. Det tar mindre än 10 minuter. Och man kan skicka kompisar. Det här, man kunde typ skicka så här crewmedlemmar som körde. Alltså så här datorspelare som körde åt den. Och man hade typ så här 3 stycken crewkompisar man kunde skicka iväg. Och så här tjänade de körde racet och tjänade pengar åt den. Det var asnice. Så kunde man så här logga in typ. Här, 2,5 timme. Showtime, hur långt är det då? Men då kunde man så här. Då kunde man, vad heter det? Åh nej, det här spelet är större. Men kolla, då kunde man liksom skicka iväg sina vänner. Så var de borta så här 3 timmar. Sen kom de tillbaka så här med 200 000. Det var helt sjukt. Det var så nice. Nej, det här spelet är ju längre. Eller större. Kartan är större. Vart är någon mer friluftsmulle? Eller vad stod det? På tunn is. Frontier Tour. 176. Mer än en timme. 2,5 timmar. Kolla, Frontier Tour. 2,5 timmar. Rekommenderad fordonsnivå 1130. Man måste vara över 50. Ta din snabbaste prestandabil på ett lopp som körs runt hela USA:s ytterkant. Alltså runt, den kör ju rent runt, den är ju toward the crew liksom. Kustkörning, finns det någon mer så här långt race? Jag vet inte vilken det var jag brukar köra alltså. Jag kommer verkligen inte ihåg tyvärr. Kust till kust, kolla här. Racet heter Kust till kust. Det står inte varaktighet mer än en timme. Det måste vara den här jag kört. 1100. En väldigt lång tävling från centrala LA till västkusten med Miami. Från LA till Miami. Det står inte hur långt det är. Jag ska kolla upp. Kan man googla hur långt det är? Alltså, jag är nyfiken. Här är någon. Kolla. The crew coast to coast from one end of the map to another. 40 minutes med en långsam bil, sa han. Han sa att han körde en långsam bil. Vad sjukt. 40 minuter. Så att det är 10 minuter. Alltså 30 minuter brukar man räkna med på racet i tvåan. Så att, ah, men jag tror kartan är större ettan faktiskt, jag tror det. De kanske var tvungna att göra lite mindre när de ska så här, ha med alla flygplan, helikopter och grejer, jag vet inte. Wow, vad kul det var att så här, återblicka på ettan alltså. Det var riktigt kul. Jag har några saker som jag märkte som jag vill göra nu. Jag tror vi kommer få tvungna att göra till avsnitt. Jag vill kolla in lite polisgrejer. Jag vill köra lite polissaker och kanske köpa en polisbil. Det tänker jag absolut att vi ska göra. Så att det blir i alla fall en del 2. Jag vet inte om ni tyckte om den här del 1, så att... Förhoppningsvis tyckte ni om det och då blir ni glada att det blir en del 2. Jag får kolla sen, jag får läsa kommentarer och sånt sen hemma i Stockholm alltså. Just det, de här challengersna, det är slalom. De ser helt annorlunda ut i det här spelet. Just det, de låter så här som glas typ. Ja, hör ni. Eller glas, låter som så här futuristiskt. Men det låter lite så här glas som typ splittras när man kör förbi dem, jag vet inte. Fett nice, det var kul att köra ettan. Jag gillar det här alltså. Det är riktigt throwback, riktig nostalgi. Alla mina The Crew 1-videos finns fortfarande på kanalen. Så sök bara så L22 The Crew 1 så hittar ni dem. Det är inga konstigheter. Ja, oh, det där saknar. Kolla, ser ni där uppe? Slalomutmaning 48. Wow, hur många slalomgrejer finns det? Men då är det så här. Då ser ni hur mycket poäng vi behöver för Platinum. Ser ni där uppe så är det Platinum-medalj som är... Så vi är inte ens nära den än. Nej, det är silvermedalj. Wow! Kolla, vi når nästan silvermedalj. Sen når man guldmedalj. Jag gillar att man så här ser hur det går uppåt. Det är mycket saker som är riktigt bra i det här spelet som de inte har med i... Just det, nu är det så här, man får se vilken bildel man får. 46 kylarpaket. Accelerationsbonus, ännu bättre, men ta den här. Sånt här är asnice, varför inte sånt här i tvåan?
Det är fett stor skillnad, det var roligt alltså. Mina vänner, tack så jättemycket för att ni kollat. Vi syns nästa avsnitt, vi köper lite polisbil och kollar in det alltså. Tills nästa hand om er, syns vi, hörs vi. Ciao då!